TV4 plockar bort doktor Mikael från Nyhetsmorgon, hemliga samtalen, de sa inte. TV4 har tvingats skära ned, vilket påverkat både anställda och program. Doktor Mikael Sandström har medverkat i Nyhetsmorgon i 13 år, men nu avslöjar han förhänt att även han drabbats av de tuffare tiderna. I år är det 13 år sedan Mikael Sandström, 65, blev doktor Mikael med hela svenska folket. Under årens lopp har han bjudit på allt ifrån relationstips till förkylningar och allergier. Faktum är att det sistnämnda är lite av ett standardämne för den erfarne tv-doktorn. Ja, det är ju ett ständigt aktuellt ämne, vi har kört det rätt så mycket så ibland blir det ett lite måste-ämne då vi har kört det väldigt många gånger. Men det passar ju bra i tiden nu med pollen, säger han till Hänt. Som om inte det vore nog var det även lite tack vare Nyhetsmorgon som han fann kärleken i Lotta Engberg, 61. Detta eftersom hon hade sett honom i rutan och sa i en intervju att hon hade kunnat tänka sig dejta den där soldoktorn. Doktor Mikael om nya boken Mot alla odds. Och Nyhetsmorgontåget fortsätter för doktor Mikael. Han trivs som fisken i vattnet, även om hans inhopp minskat en gång var tredje vecka, istället för en gång varje vecka. Det var TV4 som frågade mig om jag kunde tänka mig detta, och eftersom det passar mig fint just nu med tanke på att jag skriver på min andra bok, så bestämde vi så, säger han till Hänt. Samtidigt poängterar Mikael att det inte finns några negativa känslor kring kanalens beslut. De sa inte att de var missnöjda med mig på något sätt, utan att man skulle göra en del ändringar i schemat på Nyhetsmorgon. Jag känner mig inte överkörd på något sätt utan det skedde i samförstånd. Mikael Sandström har tidigare skrivit boken Sånt är livet som handlade om berättelser från akuten. Så nu kommer hon alltså med en uppföljare. Boken har arbetsnamnet Mot alla odds och handlar om folk som har överlevt men inte borde nästan. Ett kapitel blir om en kille som blir spetsad på ett armeringsjärn. Han får det rakt igenom båda benen och ramlar baklänges. Det här är utifrån erfarenheter jag fick när jag jobbade liksom. Doktor Mikael om nedskärningarna på TV4. Att kombinera Nyhetsmorgon med författarskap är med andra ord en utmärkt lösning för doktor Mikael och därför gör det inte honom så mycket att hans inhopp i morgonshowen nu dragits ner till var tredje vecka. Ja, det passar ju mig utmärkt. Annars vet jag ju som alla andra att det har varit neddragningar och sådär. Förra året körde jag ju varannan vecka. Men det passar ju bra att jag har dragit ner till vår tredje, säger han till Hänt. Hur länge kommer du vilja köra på? Ja, jag tycker ju att just nu så passar det bra, så jag tänker väl några år till sådär. Det passar mig med ungefär varannan, var tredje. På frågan om det lönar sig ekonomiskt att pendla fram och tillbaka är svaret solklart. Nej, det gör det inte. Jag gör det här för att jag tycker det är trevligt att vara tredje vecka, det står jag ut med. Det blir lite omväxling och lite kul och jag passar på att träffa lite folk. Så det är en kombination av faktorer, säger Mikael och konstaterar. Men jag tjänade ju bättre som att jobba som läkare om man säger så.